Hur går det? Vad gör du förresten? Nej, men... Jag har fått en idé, förstår du. Oj, det låter livsfarligt. Nej, men jag har kommit på en rolig grej. Förlåt, att jag är lite skeptisk. En dekor på bordet. Okej. Okay. Äppelmos? Nej. Eller vad ska det bli? Ja, men du får se. Gud, vad det är så avancerat ut. Jag är redan sjukt imponerad. Du kan inte gissa vad det ska vara. Nej, inte riktigt. Nej, ett halvt hjärta. Nej, jag vet inte. Men du, jag är väldigt nyfiken på vad det där ska bli. Det är alldeles strax klart här. Okej. Du är väldigt nära nu. En äppelsvan. En, vad heter det? Äppelsvan. Och du... Blir man inte lite sugen? Och du tittar med ögonen och så säger du så här, det här tycker jag skulle bli så jädra snyggt på bordet. Ja. Fast det är ju rätt fiffigt gjort, men nej, jag tycker inte att det där för hemma här. Är du helt säker? Hur kommer den se ut om 3 timmar när gästerna kommer, tror du? Ja, men ändå, titta. Nej, ja. Min svan blev ju inte riktigt som jag hade tänkt mig, om jag ska vara ärlig. Den såg mycket finare ut i originalet så här. Så att, ja, Micke gillar inte den då. Den platsar inte på bordet och jag förstår det. Jag tror att det var ditt första och sista pyssel. Det är färdigpysslat. Lite fel proportioner. Den flög inte, så att säga. Flyger svanar överhuvudtaget. Ja, lite. Inte så högt. Men... Jo, den flyger högt.